Ert Nummer? Nummer 665. En speldosa i papier-maché i form av en apa i persisk plysch som spelar på cymbaler. Och jag vill särskilt påpeka, mina damer och herrar, att den här speldosan fortfarande fungerar. Visas här. Får jag ett första bud på 20 franc? Nej, vad är nu detta? 15. 15 budet tackar. Herren sa 20. 20 franc budet tackar. 25. 25 här till vänster. Tack, madam. Vem säger 30? Hör man på. 30 franc budet. Första, andra, tredje. Såld för 30 franc till greve de Chagny. Tackar än en gång, ers nåd. Ursäkta. En förtjusande klenod. Allting stämmer. Det måste vara den. Din sammetsväst och din symbol, så ofta hon berättat just om dig, min vän. När alla vi gått bort lär du nog spela en. Och så nummer 666, en takkrona. Några av er kanske drar er till minnes den märkliga historien om fantomen på operan. En gåta som aldrig fick sin nöjaktiga förklaring. Jag har sagt oss, mina damer och herrar, att just det här är olyckstillfällets takkrona. Vår verkstad har låtit reparera den så gott det nu gick. Och dragit in det elektriska ljuset i den här och var, så att vi kan se hur den såg ut i helt skick. Låt oss nu försöka driva svunna tiders spöken på flykt med lite upplysning. Mina herrar! We'll be right back.
sorgat se vårt fosterland hotas på nytt av Roms enorma här. I morgon skall vi åter drabba samman, men här i kväll är tid för fröjd och gammal. Signor Pianchi, vår främsta tenor, alldeles utom och den tillsammans med La Carlotta. Madame Cheries dotter, en mycket lovande ballerina, monsieur André. Mycket, mycket lovande. Du där, Christina, koncentrera dig. Stimmade med. Det är ett konstigt namn. Ja, svenska, vallonskt ursprung, tror jag. Släkt med violinisten. Ja, hans dotter, tror jag. Ja, det är något fel med henne. Hon var omkring och drömmer. Men följ med mina herrar, varsågod, den här vägen. Sånt som händer. Sånt som händer? Ni har varit här i 5 minuter. Vad vet ni? Jo då, sånt händer. Jämt och samt. I 3 år har vi varit med om sånt som händer. Och ni, har ni kanske sett till att det inte händer? Nej, och ni är precis lika väliga. Sånt som händer. Men det ska jag säga, slutar sånt här inte hända, så kommer heller inte det här att hända. Och Baldo, andiamo! Amatori! Madame Giri, finns det någon reserv för Madame Carlottas roll? Nej, det gör det inte. Det här är en alldeles ny uppsättning. Christine Daae skulle klara det. Lilla balettflickan. Hon har tagit sånglektioner för framstående lärare. Låt henne provsjunga. Hon har fått en utmärkt skolning. Tänk på mig, tänk på vår kärlek, när vi sagt farväl. Och lova mig heligt, spar mig i
detta ingenting för mina nerver? Känner du jag inte att i din ensamhet du längtar hem från fjärran land? Dela med dig av ditt vemod. Tänk på mig Oh.
känner mig inte rätt. Meg Giri, är du dansös eller inte? Kom och repetera. Repetitioner, alltid repetitioner. Och Raoul, är det verkligen du? Kristin! Lilla Lotte sitter och tänker. Så du kommer också ihåg? Lilla Lotte undrar, vad tycker jag bäst om? En docka, en kjol eller tomtar och tråd? Picknicken på vinden eller kakor? Och far spelade fjol. Och så berättar vi alla gamla nordiska sagor. Ingenting sånt sa Lotte. Det är skönast att slumra och höra musikens ängel som sjunger för mig. Musikens ängel som sjunger för mig. Allting är inte som förut, Raoul. Fräck och förmeten, hedensnobben snyltar på min framgång. Slynglar som han ska inte dela äran av min. Thank you.
Oh, en
dem, ge dem nya dimensioner. Omedvetet når du en värld du ej förstår, som förklaras blott i drömmarnas logik. Försjung i nattens hemliga musik. Ge dig en av ditt innerstas mysterium, låt dig lyftas på bortom tid och rum. I mitt rike vars namn du inte vet. Blir du min förtid och evighet? Gömda, glömda slumrar dina minnen. Hör mig, öppna alla sinnen. Överskrid en gräns till den högre existens, till den kraft som ryms i tonernas mystik, som ryms i nattens mäktiga musik. Satan! Aldrig mera kan du bli fri! Satan!
skräck, men längtar till skönheten i hemlighet, hemlighet. Åh, Kristi. Kom, vi går tillbaks. De på tårarna som styr min teater saknar dig. Och ingen näsa alls. Ni måste vara på er vakt, för annars kan ni få en snara om er hals. De som säger allt de vet finner ofta att de inget förstått. Ni bokhyber tiga still, annars får han era tystna för gott. Mystiskt tillbud på operan, det var mystiskt när en sopran försvann. Mystiskt allt enligt företag, och det är mycket mystiskt med annat med. Det är rena hysterin. Först Carlotta, så Kristin. Skvaller vill vi gärna ha. Det är sånt som säljer bra. Köerna blir bara längre, fast vi saknar personal. De är väck bägge två, men det går ändå. Opera, vad är väl klock och vagn mot en dag när det har vankats en skandal? Inte svära så, det är bra reklam bör du tänka på. Vi ska ha reklam, men det fattas två. Biljettkö varslar om succé. Du har visst fått brev du med. André, det var en kväll att minnas, och särskilt om Kristins succé. Ingen sörjde ett smack, all Carlotta stack långt ifrån. Balletten var ju nätt med piruetterna förfärliga att se. Firmen, jag väntar på betalning i enlighet med mitt kontrakt. Skicka gaget så snart ni kan få det klart. Var god vän, ingen borgenär är populär, så ni bör göra som jag sagt. Vad är det för rappakalja? Vad är det för jävla tok? Signatur efter ord. Vem är det man tror? Gissa vem? Det är den där fantomen. Det är symptomen på en galning. Och betalning för vad då sig? Nej, stå på sig ska man göra. Inget höra säga nej, betala ej, för han är inte. Var är hon? Vad namn Carlotta? Det fröken Dae, var är hon? Det vet jag inte. Ni får förklara, det var väl ni som skrev detta brev. Vad är det nu detta? Åh nej då! Det är inte vi. Är det hon inte? Åh nej då! Vet ingenting. Nej, sluta skämta, är detta inte brevet ni skrev? Och vad är det då som vi lär ha skrivit? Var inte orolig för fröken Dae. Musikens ängel beskyddar henne. Gör inga försök att spåra henne. Om inte ni skrev brevet, vem gjorde det då? Var är han? Välkomna åter! Det finns ingen greve, var är han? Vad är det nu? Jag har ett brev här som snarare skulle gå i rätt ut. Som ni har skrivit? Visst inte! Men varför det? Ni skrev det inte! Jag lovar! Vad håller här? Vi vågar påstå att brevet inte kommer från er. Och vad står det då som jag inte skrev? Era dagar här på operan är räknade. Kristin Dae kommer att ta över ert parti ikväll och bered er på det värsta. På
om ni försöker hindra henne. Allt många brev för mitt smak och nästan alla om Kristin. Sen ni kommer det henne det handlar om. Kristin är här igen. Då kan vi skjuta på vår sammankomst i sen. Var någonstans i tusen. Och tycker sig hon var så trött. Får jag träffa henne? Hon får inte träffa någon. Ska hon sjunga ikväll? Här har jag ett brev. Får jag läsa? Nej. Mina herrar, jag har skrivit flera brev till er av högst älskvärt slag, i vilka jag givit er detaljerade direktiv angående skötseln av min teater. Ni har inte följt mina instruktioner. Jag ger er därför en sista chans. Kristin Dai är tillbaka nu. Och inför hennes karriär kräver jag, när ni nu ska sätta upp ilmot och ska den stumma parsen spelas av Carlotta och fröken Dai spelar rollen som grevinnan. En roll som ju kräver gräs för att göra effekt. Men rollen som parsen är stum, vilket gör mitt val, som ni förstår, perfekt. Jag ska se föreställningen på min vanliga plats i loge 5 som ska hållas ledig för mig. Skulle dessa order ignoreras kommer en katastrof bortom era vildaste föreställningar att drabba er. Med utmärkt högaktning, eder underdånige F.P.O. Kristin, Kristin, Kristin! Hur blir det nu? Ni intrigerar för Kristin! Det är inte klokt! Vi har ihop det med henne, herr Grevel! Aha, vi tror på skvaller! Sin vård! Och allt är draget sin låra. Sån idiot. Vi lider aldrig. Kristina är på rollen som parsen, den stumma rollen. Carlotta ska ha kvar grevinnans parti. Ni borde skämmas. Ni bara smittrar med att jag. Publiken vill ha er. Och särskilt vi. Vi vill nog hellre ha er lilla söta ögonen. Signorano. Er vill vi ha. Prima donna, ni prima för vår scen. Se er publik. Med stamp och skrik och applåder. Åt dem få höra er sången en gång. Ta oss allihop till lådan. Prima donna, förtrolla oss igen. Tänk på ett kall i alla fall på biljett. Kom och sjung en gång till. Kristi salva.
sista blivit av livet som du ska just hem som var en liten och sagt med en uppnatt en stackars ora du har slutat i beskrivet och skönt och skönt och skönt och skönt och skönt och skönt tänker jag sitta här i loge 5. Tycker ni att det verkar så särskilt välbetänkt? Käre André, det finns inte en stol ledig förutom i loge 5. Gammal fin opera. Eller gammal fin dekor. Gamla sångare. Och gammal publik. Och utsålda hus. Serafimo, din dräkt är perfekt. En katastrof bortom våra vildaste föreställningar. Vem är det bara? Kära hustru, öppna för din make. Kära du, jag ska resa bort ditt viktigt ärende. Du får sällskap av henne där. Fast det sällskapet skulle jag nog helst njuta utav själv. Nu far han, den gamla idioten. Jag har länge misstänkt att min fru är otrogen. Jag stannar hemma och spionerar på henne i hemlighet. Adio! Nu
panik, det är bara en olyckshändelse. Bara en vanlig olyckshändelse. Varför sprang vi? Låt mig få stanna. Vi måste ner. Han tar mig, hans blick finns överallt. Om så hans blick med såna tankar har dödat flera tusen män. Läm bort din hemska fader. Fantomen finns i sagor till syn. Det finns inga opera fantomer. Åh Gud, vem är väl han? Vem är väl han? Som mördar dig. Åh, mina flykt på sjö. Det hemska röst. Fantom finns inom mig. Så finns inga operafantomer. Raoul, jag var där i en underjord utan dag, i en värld där allt solsken förtärdes av mörkret. Mörkret. Thank you.
nattens kuggor flyr. Låt mig lysa framför dig när mörka makter stör dig. Jag vill känna frihet, vill se hur dagen gryr. Följ med, bara följ med mig, beskydda mig. Thank you.
Monsieur Firmin? Monsieur André? André, blir en kväll att minnas. Vår första stora nyårsfest. Drick ett glas, sjung en sång. För en bra säsong, skål för oss. Det är dumt att säga så, men herr Fantomen borde vara hedersgäst. Thank you.
ni tystnade messier. Trodde ni att jag var borta för gott? Har ni saknat mig messier? Jag är färdig med en opera. Ni ska få ett partitur. Don Juan's triumfer. Om besättning och regi ska jag instruera er. Det kan ju hända värre än att lampor faller ner. Du är bunden till mig. Du ska sjunga för mig. Avskyvärt, vilket partitur. Det är avskyvärt. Det är musik för djur. Det är galenskap om ni frågar mig. Vilken galenskap. Ska vi säga nej? Tänk på ni att ta kronan. Titta du, vad skriver han? Ett råd som gäller min orkester. Vi måste ha en ny fagott. En trombon lika så och en falsk obo eller två kan lika bra få sparken. De kan varken spela riktigt eller flott. För men vad gäller själva sången så bör de flesta i er kör få en grundlig lektion i att hålla ton. Låt de andra som har värre brister bli statister som man ser men inte hör. Skamligt! Vad är det nu? Ingenting mindre än skamligt! Signora, säg! Vad är det nu då? Mindre har ju knappt en replik! Signora, hör nu! Det är skändligt! Ni hör på det! På något sätt något så skändligt! Försök förstå! Signora, signora! Jag lever ändå helt för min konst! Om detta nu ska kallas för konst. Se vårt lilla fynd. Det är er vi väntar på, fröken Daer. Ni har just fått den största rollen i Don Juan. Kristin Daer, hon har ju ingen röst. Men signora! Då går ni med på kravet. Hon bär skulden. Ja, vi har ju inget val. Hon har intrigerat Kristin Daer. Hur törs ni? Jag vet så väl. Gamla häxa, hur törs ni? Är inte blind? Det är inte mitt fel. Jag själv har ingen del i det här. Kristin, jag tror er. Men varför? Vad sa hon nu? Ni väljer själv, men säg varför? Hon hoppar av. Men tänk på plikten. Jag gör det inte. Plikt eller ej. Kristin, Kristin, de kan inte tvinga dig. Här har jag en order till. Till min kära personal. Repetitionsarbetet kräver instruktion. Carlotta är ett hopplöst fall. Kan ni lära henne röra sig normalt? Och Don Juan är allt för fet för en man i pianjesåre sånt fatalt. Direktörerna bör helst enbart ägna sig åt administration. Och vad Kristin beträffar, hon gör sitt allra bästa. Hon har röst och scenisk vana, men forcerar ibland. Vill hon lära sig mera, får hon återstudera för sin herre, sin herre, er ödmjuke tjänare. Och ängel. Jag kan inte. Jag gör det inte! Vad jag var dum. Men för vår slutliga strid har jag planen klar. Här har vi en chans.
att bli av med vår fantom. Berätta! Vi hör, vi ska sätta upp hans Don Juan, och då har vi ett rum fort var. För om Kristine med finns han säkert i lås fem. Och då låser vi bara dörr, och så ställer vi diken back, och han ska ha pistol och vår fantom kan resa hem. Vunnit! Jag undrar det, ifall det går. Det är vunnit! Han ska bli fast. Du ska få tro mig, vi slipper aldrig hans tyranni. Skjut ni balletten! Nej, hjälp oss! Du förstår! Jag ber att skrämma oss! Hjälp oss! Var inte blygsam! Ni mora är visst i maskopi. Aspiratorer! Låt mig, men ni borde tänka på att han mördat en gång och kan mörda två. Nu ska den skurken missa på! Kompositörens närvaro. Kompositören? Han är inte här, om han borde det så skulle jag... Hur vet ni att han inte är här?
Signor Piaggi, vi tar det en gång till efter sjunde slaget. 5, 6, 7. Akta er noga för den sjön! Vi sjunger! Man måste ändå respektera tonsättet. Mina damer och herrar, får jag be om lite uppmärksamhet? Madame Carlotta, ni vet bättre än att veta. Thank you.
som vilset vandrar, söker du min ledning. Är du min far? Är du fantomen? Vem eller vad? Känner du? Passerino,
Gå din väg, jag har gillrat en fälla och väntar på rov. Du har kommit, lockad hit av en dunkel drift, driven hit av en önskan som hittills har slumrat. Jag har fört dig till kärlekens paradis. Du är inom dig helt i mitt våld. Du har slutat försvara dig, givit dig åt mig. Och nu är du här med mig ensam, och du har bestämt dig. Nu är sista gränsen nådd och överstigen. Nu finns här ingen återvändo mer. Här finns inga om men. Stannar tiden och ingenting kan hejda det som sker. Beskriv din lågan det vi är. Beskriv den eld som allt förtär. Beskriv de fröjder vi ska njuta. Hittar vi nått fram till sin sista tröskeln, de snåna blir en dröm vi inte minns, när ingen återvändo finns. Du har fört mig till den stund då min sång blir stum. Sista gränsen nådd och överskriden. Vår hot drar fram.
finns! Kan jag lita på er? Monsieur, ni måste! Kom ihåg, håll upp hela handen mot din kind! Varför det? Tänk på snaran! Först på GC-pjärn! Vi är inne efter stannarna! Jag skynda sagt, monsieur, skynda på, annars kommer vi för sent! Ner igen till min smärtas mörka fängelse, ner igen till mitt ödes trånga cell, ner längs vägen som till helvetet bär. Varför måste just jag förvisas ut ner och hållas jämnd? Bara för ett vanställt ansiktes skull. Jag är förtappad och fördömd. Vi måste finna honom här någonstans. Skydd som pesten överallt, möt av skräck och raseri. Ingenstans ett vänligt ord, aldrig någon sympati. Kristin, Kristin, varför, varför? Hina handen mot din skid! Han bor på andra sidan sjön, monsieur. Längre så här vågar jag inte gå. Madame Curie! Tack! Vi måste finna honom här någonstans. Vi måste finna honom här någonstans. Vi inte husingen den minsta chans. Nu ska den mördare få stå sin kast. Och till sist din vidriga törst i blod. Och ska jag bli ett rov för din kötsliga lust? Döde som dömt mig att vara i blod förnekar mig också min kötsliga lust. Mitt ansikte litet, vår kärleks fördär. Nej, inte ens min egen mor höll av mig och masken blev det enda som hon gav mig. Ömka inte mig! Tänk på vad som händer dig! Leva samman med det här i evighet! Jag fruktar med detta lite som du bär. Nej, blott din själ, din förvridna karaktär. Se, jag tror min sann, vi får besök. Nej, men ser man på en sån angenäm visit. Jag är riktigt glad att se er här. Jaha. Fades, monsieur, att ni skulle hitta hit. Släpp henne, ja vad ni vill, bara släpp henne. Försök förstå. Och hör så passionerat han ber. Åh nej, det är lönlöst. Vår kärlek betyder än ingen kärlek. Så var barmhärtig. Det är någon som var barmhärtig mot mig. Kristin, Kristin, låt mig se henne. Varsågod. Monsieur, ni är välkommen. Trodde ni att hon for illa? Tror ni hon skulle straffas när skulden är er? Hämta era hästar nu. Håll upp en hand mot kinden om ni kan. Bara Kristin kan rädda er med sin kärlek.
med mig härifrån. Det var frihet med din kärlek. Om du säger nej, betyder det hans död. Det är ditt val. Nu finns ingen återvändo mer. Du kunde fått förståelse och stöd, men nej, jag kunde se dig död. Kristin, förlåt mig, och förlåt mig. Ansikte så att ingen ser dig.